David Lidström, nu har det gått nästan en månad sedan serien tog slut och det där som inte fick hända hände. Hur känns det idag så här med liksom facit i hand och när det har hunnit gå ett tag? Ja, det är väl ungefär samma känsla. Det är inget roligt, det kan jag inte säga. Det känns inte alls bra att vara med om det där, men som sagt, livet går vidare så att man försöker se framåt. När insåg ni liksom att okej, nu är det så här? Ja, det tror jag nog, eller för egen del så var det i alla fall att man insåg det direkt. Så var det ju bara. Alltså man kände att det här är ju inte bra. Och sen blir det som man försöker och så blir det nästan så att det låser sig. Och det är ingen rolig känsla när det var så här. Det känns som att man fast i kvicksand och man bara sjönk. Hela säsongen, eller? Ja, egentligen. Men kanske främst på slutet då. När det verkligen började bränna så att det inte var bra. Då blev det faktiskt ännu svårare att göra någonting bra. Du var ju med att spela upp Djurgården året innan. Så får du med om att spela ur SSK då. Säsongen efter. Det är ju verkligen kontrast. Går det liksom att jämföra varför det gick så bra ena gången och så käpprätt åt andra? Det kanske det gör, men jag har faktiskt inte funderat så mycket på det. Som sagt, jag kan inte säga att jag har tänkt jättemycket hockey sen säsongen tog slut. Det var ju ingen rolig avslutning på säsongen, egentligen inte på hela året egentligen. Och sen är det väldigt svårt att jämföra en sådan stor succé med en mindre bra säsong, om man säger så. Mm. Vad har du tänkt och vad har du gjort den här månaden som har varit? Jag har inte gjort någonting egentligen. Jag har varit hemma i Västerås och umgåtts med familjen och träffat lite polare som man inte träffar så ofta. Tränat lite grann. Ja, ungefär det. Jag vet ju att jag såg i ögonen på att ni mådde dåligt. Hur djupt satte sig det här hos dig då? Det är klart som att det liksom har börjat satt sig, absolut. Det var inget roligt. Det finns inget värre än att underprestera, om man säger så. Alltså det är det sista man vill göra när man spelar ishockey. Säkert med något annat också. Det är ingen rolig känsla. Och som jag sa, det kändes som att när vi väl försökte ännu hårdare så åkte vi ännu längre ner. Så att, det var riktigt tufft ett tag. Och det är faktiskt det fortfarande. Det är inget roligt att tänka tillbaka på det kan jag inte säga. Nej, jag hör att du helst kanske titta lite framåt. Ja, nej, men så man måste ju försöka göra det, tyvärr, i den här besvikelsen som är. Det är inte lätt, men man försöker intala sig själv att livet går vidare. Du ska försöka spela åker nästa säsong också. Ja, men vad händer nu då? Jag tänker också för dig som kom från en sån succé och ser man med om en sån här grej. Kan du känna att läget på arbetsmarknaden har ändrat sig? Eller ser klubbarna bortom liksom det som har hänt precis just nu? Sådär? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte pratat jättemycket med agenten. Sådär, så att jag vet faktiskt inte. Men det är väl klart att det inte ser jättebra ut när man har varit med om en sån här säsong. Sen om man är kall eller sådär, det kan jag våga inte uttala mig om förrän jag pratar med agenten. Men vad känner du då? Vad tror du själv är möjligt att gå vidare med nu då? Nej, jag vet faktiskt inte. Men jag vet ju att jag har ett spel på allsvensk nivå. Så det är väl där jag har lagt min... Eller kommer lägga mitt fokus och försöka få ett allsvenskt jobb. Men som sagt, alla dörrar är öppna. Så att, det är väl den sitsen man är i, att man måste hålla alla dörrar öppna. Så att, det är så det är. Du har inte hunnit börja titta närmare på så här, konkreta alternativ och så, eller? Nej, det har jag inte gjort. Jag har ett snack med agenten här i veckan. Så får vi se vad som dyker upp då och vad han har lyckats få fram. Så jag har någonting att ta ställning till. Om du fick önska fritt då? Jag fick önska helt fritt. Då skulle det nog vara Florida eller något. Du får ligga på stranden där. Jag tänkte mer i allsvenskan. Ja, nej, jag har inget sånt där. Nej, absolut inte. Det går inte att ha i den här branschen, känns det som. Utan det är en känsla som uppstår när man
när man får ett bud eller någonting, och man får en bra, lite som det var med SSK i år, man fick en bra känsla av att det var en bra satsning på gång och sådär. Så att, nej, det vågar jag inte säga. Vad har du lärt dig när det gäller sådana saker? Men jag skrev ett långt text, jag vet inte om du har sett den, men jag försökte prata med folk hela vintern, så förstod man att det var mycket som skevade på vägen, kan man väl säga. Och så kanske uttalt den på slutet då. Men vad lär man sig liksom som spelare av en sån här säsong? Och då menar jag inte att spelet blir sen, utan av allt som händer runt omkring. Men det är lite svårt att fokusera på det som händer runt omkring. Alltså, man är så inne i den, och framförallt när det går dåligt, då är det ofta det enda man tänker på också. För det är det man vill förändra så snabbt som möjligt. Och det, tyvärr så tror jag att det jag har lärt mig är väl egentligen att inte tänka, eller att försöka släppa hockeyn under lite längre stunder än vad det blev då. Alltså man gick runt och tänkte för mycket hockey på, under för lång tid hela tiden utan pauser. Det har jag lärt mig för egen del i alla fall, att det kanske inte är så bra. Det blir inte bara mål i huvudet, eller? Ja, men det blir så. Man slår aldrig av knappen liksom. Man går runt och är på stan hela tiden, vilket man måste lösa att slappna av när man kommer ut utanför. Hur kommer du agera när du tittar efter en ny klubb då, tänker jag? För menar, som du sa, SSK, det såg ju på pappret ut att vara en suverän satsning. Man fick extra pengar, fansen ställde upp. Allting var ju liksom, kunde inte bli bättre. Nej. Hur tänker du när du letar en ny klubb då? Liksom, letar du efter andra saker nu? Eller försöker man hitta annat än det du letade efter förra säsongen då? Nej, det gör jag väl inte. Alltså, jag vill ju helst spela i en klubb där det finns ambitioner och vara med och utmana i toppen. Så det är väl det jag kommer leta efter. Här i slutändan så, SSK är nere i ettan då, fanns det någon som helst tanke på att stanna kvar? Ja, som jag sa förut så har ju alla dörrar öppna, och SSK vet jag faktiskt, jag har hört av sig till min agent. Det fick jag reda på för några dagar sedan. De är med i mina tankar. Men sen som jag sa så har jag ju ändå allsvenskan som mål kanske. Så kanske där landar jag i alla fall då? Ja, det får vi se.